Hallå YouTubers. Nu ska jag visa hur enkel historia detta är att montera på original styrväxel. Med en jävla hand. Så jävla fucking enkelt. Va? Kolla. Inga som helst problem att få den till gå in. Här ett ordentligt gap. Kolla. Observera. När den sitter i denna höjden i den andra styrväxeln så... nej då. Så att... ja. Det är så jävla sorgligt. Nu ser jag. Det är ju rätt mycket att spela på. Men i den andra styrväxeln där, det är liksom... det är helt kört. För den här skåren. Som är här. Det är helt fucked up på den andra. Med exakt samma del. Ja. Eftermarknadsskit. Köp inte möget. Skrota biljävlen istället. Värdelösa jävla V70-möget. Ingenting jag har. Sämsta bilen jag har ägt i hela mitt jävla liv. Välkommen tillbaka till kanalen, men jag är så jävla pissed off. Hej så länge!